Håkan? Ja, hej. Det här är Fabian Fjelling. Jag ringer för jag skulle fråga dig angående Bonniers inställning till Nya Tider på Bokmässan. Jag har fått ditt nummer utav din sekreterare, tror jag. Okej. Var ringer du ifrån, sa du? Jag hörde inte. Jag heter Fabian Fjelling och ringer från Granskning Sverige. Från? Granskning Sverige. Okej. Ja, nej, vi är egentligen, det är så himla många som har ringt, men vi är liksom klara. Vi har sagt en gång vad vår inställning är i den här frågan och har egentligen inte så stort intresse att diskutera den vidare eftersom det är inte vår fråga i slutändan, men vi är mässans. Ja, men ni har alltså försökt att se till att Nya Tider inte ska vara på Bokmässan. Det är korrekt tolkat, eller? Nej, du behöver inte tolka någonting, utan vi har sagt, precis som i alla andra sammanhang, vilka vi vill hänga med eller vilka vi vill vara med. Och då är Nya Tider inte en av dem. Det är det enda vi har sagt och enda vi har gjort. Men om jag läser på er hemsida, alltså kärnvärden, så står det: vi tror att ett öppet pluralistiskt samhälle, öppet pluralistiskt samtal är grunden för demokrati. Jag tycker det verkar strida mot den Men inställningen. det beror ju på vad jag är på om att du och vi har helt olika uppfattningar om vad Nya Tider står för. Så det behöver vi inte diskutera. Men det är ju den frågan man måste knyta till det du just nu läste. Men som jag sa, så har vi är liksom klara. Vi är inte intresserade av att driva den här debatten eller så. För det är inte vår debatt att ta. Diskussionen är mellan bokmässan och deras utställare. Vi har liksom ingen. Det är inte vår fråga, annat än att vi har sagt vad vi tycker i frågan. That's it, liksom. Okej. Det är ingen fråga som vi driver i övrigt. Men ni har ändå varit på möte med Bokmässan för att utöva påtryckningar att de ska utesluta Nej. Nya Tider, eller? Kom igen nu. Det, Är inte det nej. korrekt? Du får gärna säga din formulering igen. Du sa utöva påtryckningar, eller hur? Ja, precis. Ja. Det är inte riktigt så vi jobbar. Men Utan vi har, jag säger det igen, vi har sagt, ja, det är bara rundgång någonstans. Vi ni har sagt att ser ni helst inte en vill vara bokmässa ut. tillsammans med Nya Tider. Är det så? Men du har ju själv läst vad vi har sagt och där är vi. Vi ser helst en bokmässa utan Nya Tider eller andra högerextremister. Ja, Okej. punkt. Okej. Men Men kan du säga det är då, inte. hur är Nya Tider extremister? Vad är det som gör att de är extremister? Deras, så länge de är förknippade med detta, eller jag, vet du, som jag sa, jag tänker inte ta den här diskussionen igen. Vi är liksom färdiga, vi har kört det här. Du kan inte säga vad en extremist är. När blir en högeråsikt en extrem åsikt? Men om vi säger så här då, om vi säger så här, strunta i det. Säg istället så här, för oss, i förra vändan, så var det var en sak, alltså förra årets mässa. Den här gången, med den film, med som hela det här hembesöksgrejen blev lite för mycket för oss. Där, apropå din koppling till öppenhet, det för oss är inte särskilt mycket öppenhet. Men Expressen gjorde Eller. ju hembesök. Protesterade mot Jag vet. Expressen det där? Hörru, som jag sa, vi har sagt vad vi står i den här frågan. Och det är ju ingen del att du och jag diskuterar, för vi står ju uppenbart en bit ifrån varandra och det är helt fint. Ja visst, men du, kan du inte förklara skillnaden mellan Expressens hembesök och Megafonernas hembesök? Nej. Varför inte? Nej. Nej, men lyssna nu en gång till. Vi är inte intresserade av att ha den här diskussionen. Vi har sagt vad vi står i frågan. Du kan ju respektera det, precis som jag respekterar din syn på den här frågan. Ja, men vänta, Vi bara en kommer inte sak. Nej, bli överens att du och jag pratar. nej, visst. Men du säger att hembesöksfilmen var droppen, typ. Men då glömmer du ju att Expressen har gjort hembesök. Ja. Bra. Då är du där med när det gäller Expressen och så är jag där jag är när det gäller Nya Tider. Det Ja, är men fint för vad är mig. det för skillnad på dem? Jag har nästa möte nu. Jag hinner inte prata mer. Nej. Du kan inte säga vad det är för skillnad på Expressen och Megafonerna i hembesöksfrågan. Hörru, vi säger så. Jag respekterar vad du står i den här frågan och jag hoppas att du gör detsamma med mig Okej, och ja. Bonnierslagen.
Okej, tackar. Hej. Hej.